Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Jag heter Peter Esse. Och i förra avsnittet av hur vi kom igång med Google Home på svenska så installerade vi högtalarna. Vi kopplade ihop dem med smarta lampor, smart ringklocka och så vidare. Och nu så ska vi se hur vi kopplar ihop dem med några saker som inte är så smarta. Så som en helt vanlig TV, en helt vanlig lampa och så en helt vanlig IKEA-högtalare. Så vanliga IKEA-högtalare ännu. Men en IKEA-Eneby-högtalare i alla fall. För att göra detta så använder vi Google Chromecast Ultra till TVn. Vi har Google Chromecast Audio till högtalaren. Och så har vi en smart plug ifrån Osram för lampan. Och ja, vi börjar med TVn. Så trycker vi igång TV. Och så en liten hemlighet. Den adressen som visas där på Chromecasten, den leder bara till adressen för att ladda hem Google Home-appen. Och här uppe har vi en enhet att konfigurera i vårt hem. Söker efter enheter. Och en Chromecast Ultra hittades. Och hur är den? Ja. Och den är i vardagsrummet. Och vårt trådlösa nätverk. Och vi vill länka den. Och sen innan har vi då konfigurerat Netflix och Viaplay för det här Google-kontot. Så att det behöver vi inte göra nu. Men annars så hade vi fått gå in och länka ihop dem med vårt användarnamn och lösenord som vi har på de tjänsterna. Vardagsrummet är redo. Och så provar vi till vardagsrummet där. Så här visar den enkelt att vi kan höja och sänka volymen på sidan av telefonen. Och tillbaka. Och då kan vi se här om vi har någonting under. Titta, vardagsrummet här. Och då har vi kontrollerna samt möjlighet till lite olika inställningar. Och vardagsrummet här, det kan ju bli lite namnförvirring här så att ja, vi döper den till TVn helt enkelt så. Om vi slutar kasta då så kommer vi in där vi kan välja lite vad det är för typ av bakgrund vi vill ha. Vi kan fortsätta anpassa här från vårt Google Foto. Vi kan ha på barnen till exempel. Konst. Experimentellt från Facebook om vi vågar det. Vad vi vill ha, Fahrenheit eller Celsius. Tid. Hur ofta videolägsbilderna ska ändras. Ja, det är väl ungefär det vi kan göra. Så nu provar vi och ser vad vi kan göra med rösten. Så om vi då stänger av TVn här nu. Så. Provar vi att prata med vår Google Home. Google, starta TVn. Google, starta Voltron på TVn. Jag visar kontroll från YouTube på TV. Google. Starta Voltron på Netflix. Okej, Voltron, den legendariska beskyddaren från Netflix, körs på TV. Dags att återkräva oss som rättmätigt vårt. Ja. Google. Pausa TV:n. Google. Visa nästa avsnitt.
Google, spola fram 10 minuter. Google, stoppa TV:n. Google, stäng av TV:n. Google, visa Teknikveckan på YouTube. Jag visa Teknikveckan från YouTube på TV:n. Hej och hjärtligt välkomna till Spela välkommen till Malmö med Pauline på Spotify. Google, stäng av Spotify. Som ni ser så kan de här olika enheterna börja prata med varandra och missförstå och sådär. Men ja, ni får ett hum om hur det fungerar. Alla kommandon som vi känner till kommer vi skriva ner i beskrivningen här till den här videon. Och nu hoppar vi vidare till musikdelen. Och så startar vi Google Home-appen igen. Och så har vi konfigurerat en enhet där uppe. En styck Chromecast Audio hittades. Jajamensan. Ja. Och så är den i köket. Ja, vi vill länka den. Nej, tack. Hoppar vi över självstudierna. Och så går vi in och kollar om den här ligger rätt då. Köket. Ja, där. Fast det är ju köket. Känns ju mer rätt då. Så då ändrar vi Home Mini här istället till rum köket. Så, spara. Och så tar vi bort det gamla. Så där. Google, spela upp musik på köket. Okej, spela upp musik från Spotify på köket. Google, nästa låt. Google, spela musiklistan Discovery Weekly. Ja visst, här är en Spotify-spellista som heter Discovery Weekly. Spela den på köket. Google, stanna musiken. I förra videon skapade vi ju en grupp som hette Alla. Så alla högtalare var med. Och sen inte allt för många dagar sen så finns det då möjlighet att även välja Chromecast-enheter. Så att vi trycker in den där och trycker vi spara. Google, spela musik på alla. Ja visst, spelar upp musik från Spotify på alla. Och nu är det dags att göra vår dumma lampa lite smartare. Och då har vi den här smartpluggen från Osram. Men den här går inte att koppla direkt till Google Assistant själv. Utan då behöver vi en brygga. Och i och med att det här är Zigbee-protokollet som det så vackert heter. Så funkar Philips Hue-bryggan. Den har dock inte officiellt stöd för smartplugs på det här sättet. Så att vi behöver använda ett tredjepartsprogram. Och vi börjar med att koppla in den här och anledningen att vi har flyttat den är för att den behöver vara nära bryggan här. På iPhone så använder vi appen iConnect Hue, men här använder vi Hue Essentials. Och väljer lampor här så och sen trycker vi plusset. Och sen så trycker vi touchlink. Och sen sök efter lampor. Och nu så har vi den där. Och då kollar vi under Hue-appen om den finns under lampor. Och där har vi den. Och så kan vi döpa den till någonting annat.
Lampan. Vad bra. Och sen så går vi till de olika rummen. Och ja, det är ju vardagsrummet här också. Och så trycker vi lampan så. Där. Och nu om vi då går in i Home-appen så borde de ju finnas här i vardagsrummet. Men så bra lär det inte vara. Nej. Så då får vi gå hit till mitt konto. Sen så inställningar och Home. Och så lägg till. Och så konfigurera enhet. Och så där. Och så får vi trycka där. Och så får vi ta bort konto. Ta bort länk. Så. Och så lägg till igen då. Ska vi se, söker vi. Hur. Så loggar vi in med Google här. Yes. Och i vanlig ordning får vi starta om Home-appen. Så. Och efter vi har startat om och hållit på lite så här så går vi in i vardagsrummet. Och där verkar vi då ha 5 lampor som är av och på. Och så flyttar vi den till där den ska vara. Och vi då provar att prata med högtalaren här. Så Google, tänd lamporna i vardagsrummet. Ja visst, tänd lampor. Google, släck lamporna i vardagsrummet. Självklart släcker tänd lampor. Ja, det är ofta lättare att starta musiken och välja låt och sådär än att hitta en exakt tv-serie, ett exakt rätt avsnitt och skicka ut det till tvn. Men det funkar ju som ni ser, och kanske är det enklare att välja just vilket program vi vill titta på med hjälp av fjärrkontrollen, men därefter kunna använda rösten. Alla kommandon så som vi känner till lägger vi i beskrivningen här nedanför videon. Det kommer fler videor av den här sorten, så glöm inte att prenumerera. Ge oss gärna en tumme upp om du tyckte det här var intressant. På återhörande och återseende. Hej!